So I don't know. Okay, I think we're ready. Four of these, ES4, all good. Har du noterat en sak? Nej. Hur många followers kan du ha? Jag har 4. Hur många kan du ha? Det vet jag inte. 4 tror jag. Jag kan ha 10. Jaså? Ta bort follow på en av dina så kolla igen. Hur många du kan ha på det gröna follow-alternativet? Jo, jag ser där 10. Jo, vi kan ha med 22 totalt. Det har vi inte. Nej. Men vi kan. Jo, det kan vi. Men varför har gjort så, det vet jag inte. Ja, det känns lite väl overkill, eller? Jo. Vi borde klara oss på det här. Försök. Går åt helvete. Jo. Så måste vi ha med en slave också. Vi hittar den på vägen, tror jag. Ja. Hoppas jag. Ja, så ska vi till K7. Så då var vi närmast, tror jag. Springa från djungelobelisken, tror jag. Jo, det måste vara närmast. Ja. Då gör vi det. Jävla tåg vi har med oss. Jo. Jag ska söderut då. Är de här små? Va? Är de här små spinnarna bättre? Än de stora lurviga jävlarna. Jo, där de där jävlarna i grottan kan få stanna där, jävla äckliga jävlar. Ja. Någon jävla måttas får det nog fan vara. Som sådär jul och födelsedagar och köpa en spindel till dig i terrarium, det är ingen idé. Nej. Nu är vi på gått fel håll, jag tror vi måste ännu i södra. Men om vi följer den där kommer vi till campen. Vi ska väl till den här lilla ökenfläcken i djungeln typ nedanför oss. Jo. För om man går österut ner där ser det ut som det är en bergsväg upp dit. Gör inte det? Jo. Det bara följa med mig. Jag gick söder, gick tillbaka och gick söder. That's a bug.
står en NPC här borta. Se om jag kan ta en av dem. Problemet är att jag måste sänka dem typ ett slag. Annars så sänker de den. Så alternativet är att jag tar alla på följare och så kan du vara ner fri. Ja, jag fick ner den. Jag får bara hoppas att den räknas. Katarina of the Wild Seas. Jo. Ska vi uppåt? Jo. Den här bergsvägen lär bli svår att komma upp på. Jo, den är lite värd. Vi får gå runt, tror jag. Jo. Det var därför jag tänkte gå västerut så vi kom på den höga delen så det bara var att gå in. Jo. Men vi ska ta den här vägen. Nu ska vi ta svårare. Jo, nu ska vi ta den här vägen. Jag ville gå den här vägen. Altaret kommer vara gardat av imps. Och de är jäkligt äckliga. De slår ganska hårt. Och de tar knappt någon damage. Nej, nu släppte jag henne. Där. Jag tror att dricka också. Vi ska inte upp här borta. Går det att gå upp där? Det var en väg rakt upp här till stället. Då tar vi den. Någon som har byggt här. Jo, ska vi vänster. Där framme står impsna. Ja. Släpper jag taget om den här jäveln så går vi och dödar dem. Sätt ner en bedrock kanske om du vill också. Har ingen. Synd. Jag har. Jag får hålla mig undan. Sätt. Andra. Jag gav dig alla. Här ska vi se. Där är 7. Så. Spawn point updated. Jo. Då får vi gå på dem här. You picked the wrong fight. Die. Nu dör du här. Varsom du dör där, det är bara spana. Jo. Du säger, jag tror jag överlevde. Jo. Det var frågan vem som är vems thrall så här nu då. Jag kan flytta på mina. Ja. Så. Ja, då har de. Nu har jag alla 4. Jo. Det är en jaguarsvans där framme också. Jo.
Den får vi nog döda. Åh, jag kommer se. Ska vi se här. Vi väntar om hon tas. Det är 13 sekunder kvar på den sista blood sacrificen. Jag vet inte om det kommer räcka. Hade det funkat så skulle det vara en till orb här, eller vial. Vad sa det? Vi fick inte en till blood sacrifice. Mm-hmm. Jag vet inte om den funkar. Jag vet inte vad närmaste stället heller för NPC-er. Får vi lämna alla här då? Jo. Så nu har jag inget efter mig. Så. Nu gick jag har det. Ingen. Nu gick det. Jo, nu är hon helt jävla död. Ja. När kommer bossen då? Jag hör bossmusik nu typ. Jag ser inte vad det är jag hör, men jag ska sätta mig på follow. Den kommer spana här, typ det kommer se den. Men nu kommer jag att lägga i allting här. Ja. Nej, jag kan inte crafta den. Så det där är det som ska ligga i. Men jag har ingenting att välja att crafta sig nu. Mm. Det är någonting vi saknar då. Fan kan det vara? Vet inte riktigt. Jag har de här Eyes of Hanuman. Men det är inte någonting av det. Jag ska kika här. När den här snubben gör detta. Jag måste trycka på play kanske. Redo? Jo. Om den något. Jo, nu kommer det. Får vi se om det är svårt eller inte. Jo. Receptet kommer droppa, eller feeten kommer han droppa så. Mm. Ta lite tid fan.
får se där, ja. Den håller på att crafta. Får se om det räcker. Det här kanske det man skulle behöva ta tre till. Jag tror inte att det kommer räcka i kön. Det behöver en till, tror jag. Är det här fuel då, eller? Jo, blood sacrifice, det blir en sån där orb efter man interaktar med det här som Wheel of Pain. Jo, men det kommer nog fan räcka precis. Där. Ner den. Vad sa du? Vi får knappt ner den. Nej, vi hade behövt sundering. Han healar. Det var svårt. Han köttar sönder oss. Vi ger ingen damage på honom, så någonting mer har vi missat. Vad använder han då i videon för att döda? En pilbåge. Hade han några astral som jag ser? Nej. Jag tror han använder ett admin-kommando och ser ut att få ner honom. Jag fick inte börja vid min bedroll. Mm. Jag fick börja vid span. Mm. Jo, vi kan han outheala liksom våran DPS. Yeah. Kommer snart. Kan jag teleportera till dig?
Maybe I select the spawn point by accident. This is quite a distance. And now we get high ping. Now it's fine again. Vart är du då? Du är inte här, eller? Så jag tog med sprit till lagret. Jo, jag är här borta hos honom. Ja. Är han död? Nej, inte än. Jag vill att du kommer hit så jag kan titta om min bedroll funkar. Jo, jag dör här nu. Jo.
Nu ser jag vart det är någonstans. Där är det. Vet jag att du här kan teleportera till dig om jag... Du kan teleportera till dig. Jag ska... Där jag är. Välja bedroll. Vart är bossen? Där är han. Jag drog bort nu ifall impsen kommer spana. Jo. Nu är jag här. Nu ska vi undersöka. Regenerar inte. Han regenerar när han träffar. Vi får inte bli träffade då. Och den här grejen kan man inte ha som helliga attacker som det där. Det är därför man behöver en pilbåge då. Eller sköld. Det är därför han healar så hårt med thralls. Se här. Jag har ju potions. Skulle ha haft vapen med dots. Jag tänkte att jag skulle ha haft daggers. Och säkert nere, men jag får nöta lite. Visst, tycker jag att hämta dagger som du vill prova. Hänger ju där på väggen. Venomous dagger gör ju bleed och poison. Ska du eller jag gå? Ja, det är den som dör nästa gång. Jag gör ju någon dot med det här svärdet, men jag vet inte vad det gör. Nej. Jag tror okej om vi blir träffade, vi DPSar ju, så att... Det är okej om man kan bli träffad lite till och från, men... Sådär där kan jag inte blocka, inte det heller, tror jag. Vet du vad jag tycker du ska göra? Nej. Dö, åk hem. Ta med ranged thralls. Jag tror inte vi har några ranged thralls, riktigt. Nej, vi har ju mages av i och för sig. Jo, men nästa gång vi dör så... Vi bara hoppa på. Han går ju neråt så. Jag har med daggers också. Så jag har en del mages.
Jag är en riktig jäkla skjutglad mage. Jag dör när som helst. Fan då. Nu dog jag. Så om du hinner till bedrollen. Jag har daggers nu. Han är fortfarande på aggro. Jo, det är bra. Det är bara att slå till han så han vet också det. Jo, jag har gjort det. Jo, jag har med mig en här, en mage. Jag ser, det finns fler här någonstans. Eller jag vet vart de är. De står ju borta vid hissen. Just det, du kan ju inte dö och teleporta nu. Du får teleporta till mig. Ja, just ja, det. Så blir det ju. Jo. Men det fixar vi. Jo. Vad ska jag titta när du gör det? Jo, jag förvarnar dig allt. Så vid inte slash return funkar, men jag tror inte det funkar så. Kan göra. Fast du gjorde inte slash home härifrån. Nej. Gjorde jag inte. Så där sa du det. Vi ser. Nu har jag 4 stycken här, så att jag kommer nu göra det här kommandot. Ska se. Är du redo? Nu. Fan. Det gick inte. Jag dog i samma sekund jag skulle trycka på enter. Fan då. Det kanske går ändå, men det är 10 sekunder upp. Fan. Ja, det var en sekund kvar. Fan. Det här borde funka. Så länge vi håller han ifrån dem. Han kan inte bli blidad. Vad sa du? Vi kan inte blidan. Jag tror inte jag har någonting med Sundering heller på mig. Fan ihjäl dem. Hur? Mage-attacken. Den där. Ja, det är lugnt. De har två. De överlever bara en eller två till så. Det är lugnt. Jag tror allihopa. Så nej. Det här är bara du och jag tror jag. Bleed funkar inte. Jag vet inte om Sundering funkar heller. Det var bättre om du eller jag hade någon range attack. Det har jag också. Jag har ju pilar. Men hur bra det kommer vara, det vet jag inte.
går fan inte att dodgea han riktigt. Men vi får ner han. Du är död då. Jag kör att. Du är död va? Jo. Jag vill dra bort han lite utifall Imsen spanar. Nej, jag gör ingen damage med pilvåge typ. Vi får inte ner den under 10. Jo, det ska gå. Det tar bara lite tid. Han är under 10 nu. Den här dottern jag ger med det här svärdet. Jag tror jag bara kan kajta med den. Den verkar upp nu. Jag dansar lite man. Fast jag kommer dö tror jag. Jo, men dottern tickar 100 i sekunden. Så jag behöver bara få upp 10 stacks, refresh och kajta. Nu har Imps respawnat här. Rör bort det till mig här. Också då. Och de healar hårt här nu. Den där jävla impen fuckar upp allting nu. Han har 600 HP kvar impen. Men jag har ingen aggro på honom.
Fint. Jävla äckeljävel. Jo. Men jo, jag tar det där. Vilket äckligt as. Lorade en hel del på honom. Jo. Så det är bara gå och rekrytera lite mera. Vi är lite tom hemma nu. Jo. Det mår inget bra heller. Kolla på oss, vi mår bra. Det är helt blodiga avfall. Det ser fint ut här. Jo, det är gott där det ska vara så där. Ja, ska jag läsa det där. Jag tog alla armor från de andra så. Jo. Får vi fan hoppas du kan crafta något jävligt bra av det här. Jag kan crafta condemned vapen nu. Så det är typ det svärden han använder, den där dottern han gav oss, den ja. Dottern kan vi nu göra. Här borta ligger de tror jag. Jo, behöver fixa lite mer sånt där. Men nu är han död, så nu vet vi det. Jo. Det hade varit lite enklare också om vi hade vetat hur det funkar. Jo. Vi slängde bort 8, när vi slängde bort mer än så. 11. 11 eller 12 thralls. Men de får inga gravstenar. Nej. Vad är det för stats på de svärden du kan göra nu då? Health damage 66 står det. 66. Jag vet inte vad jag kommer upp i. Med thrall allt här. Det jag vet är att vi behöver någonting nu som heter Hallowed Bones. Och det är något vi inte har. Så jag vet att vi behöver ha ett item vi inte har just nu. Så jag måste nosa här. Ser Hallowed Bone tydligen craftat. Men jag kan inte göra det där. Jag kan inte göra den här vad jag kunde se. Nej. Det känns som jag typ saknar en hel del feats då.
Så man gör dem i nedförelsen. Det är ingenting man kan ha och rösta. Det står att det fanns inte, det var bara 13 results jag fick på det. Det stod någon sa att man kunde det. För om så fallet är så måste det ju vara i en övre Det instans i så fall. står så här, någon svarade I get them occasionally using a cleaver on the decaying NPCs in the Perilous Valley. Vart är the Perilous Valley? Det är ju dungeon där inne. Vi går väl in där och tittar då. Ja, till Betrayer då. Jo. Enklast är väl att gå in dit där man bartar vapnena, för där finns det ju en massa sådana. Jo, det finns bara en ingång, eller? Så, nu har jag kliver på mig också. Jag såg att Owner hade blivit rank level 300 också tidigare. Så nu har han resettat sig. Blir man ännu starkare då eller? När man lever till 300 resetar och sen gör det igen? Vet inte. Måste man nog ta av sig armen. Kanske. Borde gå. Blir det lite Age of Conan-musik nu kanske igen? Need something upgraded. När vi går lite längre in så blir det nog det. Let's trade then. Jag hör den tror jag. Vad säger du? Nej, jag trodde jag hörde den men det gjorde jag inte. See you around. Ja. Exile. Greetings. What are you buying? Let me know. Oh. Remember, stealth is your friend. Ska vi gå in då? Decaying NPCs. Det är de vi slogs mot tidigare inne, tror jag. Allting här inne är decaying. Ska se. Cursed någonting fick jag nu. Ska se, det där jag fick det var Cursed Undead Remains heter det. Ja.
Ja, dyk för han. Tog all cred på slutet. Jo. Jag ser inte att jag får någonting här. Och Netherforgen är ju tom för mig. Får ju någon jävla remain, men det är inte den. Här verkar jag bara väg ut till något ställe. Nu ser det riktigt åt det här hållet. Eller ja, jag vet inte, vi kan inte se varandra på kartan, eller? Jag ser dig på kartan. Ja, där är jag, jo. Så för riktigt jävla förbannad ut. Jävla pumba. Så gör det ont om det brinner. Där är han död. Det var han gör. Fragment of power. Du gick åt det där hållet. Se här, va? Här har vi ett hus. Och något litet ruin eller något. Jo.
Har du hittat något? Nej. Jag tittar i den här featuren just nu, ser om jag hittar något. Men ingenting här. Skulle vara om det är en quest reward då. Men nej, jag hittar inte det här inne.